Joel Eriksson, silvermedaljör i Formel 3 EM 2017. Det räckte hela vägen idag. En andra plats i helgens sista race. Det ger dig också en andra plats i det sammanlagda förra mästerskapet. Känslor just nu? Nej, men det självklart känns riktigt bra. Vi visste att det skulle bli tufft i den racet, för Max i Norrgrund hade ju bättre, liksom, alltså bättre läge, för han stod på pol och vinner han racet så var jag tvungen att liksom sluta träja. Denna banan, den är både lätt och svår att köra om på, men för då behöver ju liksom, du behöver ju ligga nära liksom sektor 3 och sen ha suget i sektor 1 och sen ut på bakkraken, men det är väldigt tufft för då är många snabba svängar här i, alltså i slutet på varvet ju. Så vi visste att det är liksom, det är starten och det är de, alltså de första varven som kommer att gälla och vara avgörande liksom. Och ja, där innan starten visste jag att nu är det liksom allt eller inget liksom, för jag såg direkt liksom där i starten att ja, okej, Max är till starten, nu måste jag vara på riktigt mycket, alltså riktigt mycket hårt nu i början ju. Men ja, så starten var okej, tog jag illot direkt i starten och sen tog jag Huge varvet efter och sen varvet efter igen tog jag Guan Yu, så sen la jag på andra platsen och sen, ja, sen bara visste jag att det räcker liksom hela vägen för att bli två i mästerskapet, så tog det mest lugnt, bara spara däcken och spara grejerna och ja, tog det hem bra. Du avslutar säsongen med 7 segrar, 14 pallplatser på 30 starter och som sagt silvermedaljör i EM. Du måste överlag vara väldigt, väldigt nöjd med det här. Ja, klart jag är nöjd med det. Vi vill ju vinna hela mästerskapen, men vi strålar för mycket på kvalen i mitten av säsongen och vi tappar för många poäng där, men det är skönt ändå att vara tillbaka nu och slut på säsongen och sluta säsongen typ ändå på topp liksom. Vi har tagit flest poäng allihopa de två sista rundorna, så nej, men jag känner mig ändå nöjd liksom att sluta säsongen så här. Vad händer nu framöver? Nej, inget så stort planerat. Vi får vänta liksom och se vad som händer. Ingenting är planerat för nästa år heller, så där finns några öppningar och lite här och där, men vi får se vad det händer. Stort grattis till den här säsongen. Tack så mycket.